kommentarer? Mm. På det? Men, ja, kommentarer på det. Ja, ja, alltså, kod säger ju inte allt. Alltså, ibland så skriver man kod som man behöver förklara lite mer runt omkring. Och då finns det lite olika sätt att göra det på. Och den enklaste kommentaren egentligen, det är det som man kallar då radkommentar. Och den inleder man med slash, slash, och sen så därefter kan du skriva precis vad som helst. Det är bara vi människor då som har nytta och glädje av det där. Liksom, det är ingenting som på något sätt kommer att exekveras. Och då kan vi bara säga så här, att så här i början när man läser programmera, då är de här typen av kommentarer kanske användbart då. Då brukar jag kalla det här faktiskt pedagogiska kommentarer. Man har dem alltså för sin egen skull, för inlärning. Medan om 2 år så att säga, kanske när ni sitter och kodar och fortsätter att ha den stilen, då kommer vi att slå er på fingrarna och säga så här, att ni överkommenterar alldeles för mycket. Man ska bara använda sig av radkommentarer när det är befogat. När man verkligen behöver förklara ett kodavsnitt. Sen en kommentar som har funnits med längst, tror jag egentligen, det är blockkommentarer, och den som ni inte ska använda, tycker jag. Mm. Det är väl ingenting egentligen i kodstandarden som hindrar det, men använd radkommentarer, använd inte blockkommentarer. Med blockkommentarer då skriver man ett slash och en stjärna, och sen så skriver man det på flera rader. Det som man vill ska ingå i kommentaren, så avslutar man helt enkelt med en stjärna och ett slash. Så det är slut på blockkommentaren. Sen har vi den viktigaste kommentaren av dem alla. Och det är det som vi kallar då JS-doc-kommentarer. Och de här lintar vi. Det vill säga, vi kontrollerar så att ni följer den standarden som vi har och som vi vill att ni ska använda er av beträffande JS-doc-kommentarer. Det måste finnas, jag kommer inte ihåg vad de kallas, de här olika grejerna, men det måste finnas en beskrivning. Det måste finnas, om det är som så att det finns parametrar i funktionen, så måste vi dokumentera de där med vilken typ det är, namnet på den och sen en beskrivning också. Och sen dessutom om den innehåller en return-sats, så måste det finnas med också. Mm. Och då ska man också tala om vad är det för någon typ av data som returneras och en kort beskrivning av det som returneras också. JSDoc-kommentar. Jag tycker att när vi nu programmerar JavaScript, för er som har programmerat andra språk, så kan jag tycka att den här typen av kommentarer är extra viktiga när vi kommer till JavaScript, även om de används i många andra språk också. Och det handlar ju om att det här vi pratade om väldigt tidigt, att JavaScript är ett löst typat språk, där vi inte måste tala om vilken typ en variabel har, eller en parameter har, till exempel när vi skapar en funktion. Då gör vi det genom att i dokumentaren, som du har kallat dem där, skriva, tala om vilken typ det här är. Och varför gör vi det? Varför är det viktigt? Ja, alltså det är ju viktigt så fort som det är någon annan som ska använda det som man har skrivit, såklart, för det vet man ju inte alltid. Och sen så finns det ju andra aspekter på det också. Vi sitter med ett fint verktyg här, Visual Studio Code, och den använder sig av någonting då som heter IntelliSense. Mm. Så den går in och tittar och så ser den här, vad är data för någonting? Ja, det är någonting som heter data, men ska det vara ett heltal? Ska det vara en sträng? Eller vad ska det vara? Ska det vara ett booleskt värde? Okej, då kan man gå i verktyget Visual Studio Code in och titta då, att aha, det ska vara en sträng. Och så får man ju hjälp då när du gör ett anrop av en funktion. Mm. Så det är superviktigt, inte bara när ni är färdiga med koden och ska liksom lämna över det här till någon annan som ska sätta in så där. Utan ni har stor glädje av det här när ni själva sitter och skriver kod. För jag menar, den koden som ni kommer att skriva så småningom här, det kommer att vara hundratals rader kod, och då har man inte allt i huvudet. Nej. Ja, nej. Kommentaren ni kommer att se, ta efter. Mats är jätteduktig på att skriva kommentarer, och det gör att när ni tittar i era exempel och övningsuppgifter, så finns det ju dokumenterat där i. Ja, jag har ansträngt mig lite. Ja, och då härma. Mm. Ni behöver inte lära er JSDoc exakt allting, utan härma, kopiera, så här gör man, och så börjar vi den med det, och så tar vi det därifrån.